Herre Jesus Kristus, vi tackar dig av hjärtat för att du har givit dig själv åt oss i din heliga ansvar. Styrka och måltiden bryter vi upp för att söka, ge din kärlek vidare åt alla som vi möter på vår färd. Med förtröstan ser vi fram emot den dag då vi inte längre ska vara gäster och främlingar på jorden, utan barn i faderhuset, där du har berett rum åt alla som längtar till dig. Amen. Amen.
Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns